Ni behövde ta den här. Det här är mitt värsta avsnitt av alla. Bianca, fjärilar i magen. Nu kör vi. Jag förstår inte hur länge jag övade på den här låten. Alltså jag satt flera kvällar innan och övade på den här låten på gitarr. Men jag lärde mig till slut. Jag gjorde det ganska bra faktiskt. Tack. Alltså fan vad bra vi har blivit ändå. Ja, verkligen. Ljusröst. Vad är det? Alltså jag tror jag bröt igenom. Jag kommer snart. Men alltså veckan är jättekul. Men vad bra det var idag. Nej, jag vet inte. Jag hade typ också velat lära mig något instrument egentligen. Ja, men jag kan lära dig. Fan, alltså det hade verkligen lyckat igenom. Vad jobbigt, kan jag hjälpa dig på sig? Jag läste det här i manus innan och tänkte, ja men det här kan bli en lite kul replik. Men det är så creepy. Ja, vi går vidare. Jag behöver inte ha ett 20 sekunders klipp på min, när mitt hår står så här. Jag tittar på henne. Alltså kom till kyssen. Det är lugnt liksom. Det räcker nu. Där kommer den. Oj! Hur det kan gå. Nu är bästa delen. Jag blir tårögd. Han ser som Jim Carrey. Ja, det gör han. Jag lägger in en bild på Jim Carrey här. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Det var det. Tack för att ni har kollat på mig som reagerar på mina gamla avsnitt. Skriv i kommentarerna vem ni vill ska reagera nästa gång på sin avsnitt. Så får ni höra det bra.